Hej allesammans och välkomna tillbaka till Kerbit Sims och en liten titt på det nya prylpaketet som kom som en liten överraskning häromdagen. Det prylpaketet heter Första husdjuret och de utannonserade det bara härom veckan, så det var hemligt väldigt länge. Och det är väl inget paket som jag har känt sådär jättestarkt inför, och jag hade nog inte köpt det heller om det inte vore för att jag hade den här kanalen. Så snäll är jag. Då kan ni se här vad som är nytt och skapa er en uppfattning om ifall ni är intresserade av det här paketet eller inte. För det första så tänkte jag visa i Skapa en sim det som är nytt, och det är inte så mycket grejer, men det finns ett par prylar i alla fall. Så om vi börjar på herrsidan så har vi en ny frisyr som ser ut så här, som är en riktigt sån här morgonfrilla med luggen i ansiktet. Som sagt, och som jag har sagt förut, så gillar jag verkligen att de gör fler fina, ordentliga, lockiga frisyrer. Så det är en helt okej frilla. Hänger kanske lite väl i pannan. Jag ska inte klaga på det, för den skiljer sig mot för många andra korta frisyrer som vi har i spelet. Och då är det bra. Så jag klagar absolut inte. Den är ett bra tillägg, jag gillar den. Och den är fin på både män och kvinnor. Och olika åldrar, så det är bra. Den är väldigt ombytlig. Sen det enda andra som är nytt på här sidan, det är den här t-shirten. Den finns med 5 olika sorters, så det är inte jättemånga, men den är ganska fin faktiskt. Jag gillar den här neongula färgen som är på de första, en katt och en hund. Sen har vi en kofläckig eller katt eller hundfläckig, beroende på vad man ser framför mig. Min katt har faktiskt precis de här färgerna, så den kanske är kattfläckig för mig. Vi har en spräcklig med lite olika färger som mer ser ut som färgfläckar nästan. Och sen har vi en dalmatiner prickig med röda kanter. Så det är inga konstigheter där. Det är en helt okej t-shirt liksom. Vi har en annan grej som är ny också. Det är den här hamsterdräkten som är helt bizarr. Synd att den inte finns i fler färger. Utan det är bara den här gula. Den är verkligen helt otrolig. Så konstig, men faktiskt ganska söt. Så ja, jag har absolut ingenting emot den. Och resten som han har på sig, det är alltså inte nytt, utan det är bara denna. Men du kan väl ha brallor ändå liksom. Det skadar absolut inte. Så, går vi till damsidan. Så är det precis samma sak där. Det är samma hamsterdräkt. Nu har jag tagit bort det här. Det är samma hamsterdräkt för damer, så det är inget konstigt. Och samma t-shirt med samma swatches. Men en lite mer figurskydd variant. Den var tot! Den med hamstern i bröstfickan. Det var ingen bröstficka på här t-shirten, va? Det är därför de inte har någon hamster som kryper upp ur bröstfickan. Det var gulligt, det gillade jag. Okej, och sen har vi frisyrmässigt har vi också denna. Som är jättefin på tjejer. Jag gillar de här lockarna precis vid tinningen som går lite bakåt. Jättefint. Så det är samma. Den klär henne otroligt bra tycker jag. Men sen har vi också denna som jag är jätteförtjust i. Den känns väldigt modern, annorlunda, passar olika årtionden som jag alltid tänker på. Så den är jag gillar den verkligen. Och vi har den med slingor i olika färger, vilket ju alltid är lite begränsande, för det kan vara svårt att hitta andra frisyrer med samma. Men jag tror... Jag kan inte svära på det, men jag tror att de har tänkt på det med färgerna. Så om det finns andra frisyrer som har slingor på det här viset, så är jag nästan säker på att de faktiskt går i samma färg. Jag kan inte svära på det, men det känns så. För jag känner liksom igen färgkombinationerna. Så jag vet inte, jag kanske hittar på nu. Men vi har den här fall också enfärgad utan slingor, så det är väldigt bra. Det här är en riktig vegan frisyr, eller hur? Inte för att så här, ha några fördomar mot veganer eller sådär. Men jag har jättemånga veganvänner. Och
Jag kan svära på att jag har sett minst några stycken av dem i en liknande sån här frisyr. Ni får ta mig med en nypa salt. Jag gillar henne i den faktiskt. Så det blir bra. Och sen är det ingenting annat som är nytt här på damsidan, utan det är det. Går man till barnen då så finns det ett par grejer. Frisyren är inte ny eller så, utan det är på klädsidan. Har vi den här söta t-shirten. Vi har ett kattmönster, prickigt och prickigt. Jag gillar den här med hamstern som äter jordgubbe. Sen har vi också en helkroppspyjamas. Den är väl samma modell som, eller den här overallen som vi har sedan tidigare. Så de har bara återbrukat den men gett lite nya swatches. Så det binder ihop med vissa andra teman. Det här till exempel kommer ju från småbarnspaketet som kom i somras. Med de här fantasifigurerna. Så att många mönster här känner vi igen från andra paket som har kommit tidigare. Jag gillar den här ödledräkten. Nej, men den är väl fin så. Men ja. Det är som det är tycker jag. Alltså, det finns ju ändå ett begränsat användningsområde för alla de där pyjamasarna. Men ja. Jag tycker det är ändå fint att de knyter ihop det med andra paket. Sen på småbarnsidan så har vi exakt samma sak. Så det är precis samma overaller där. Men vi har också en jättegullig liten keps. Som jag önskar också kom till barn. Det hade inte alls skadat. Den är så söt den här lilla djurkepsen med uppvikt skärm. Och jag är glad över att det äntligen kommer en huvudbonad som jag känner att man kan använda inför. För de här är så säsongsbetonade så jag har aldrig använt dem. Och de är så stora och glömpiga. Jag är inte så förtjust i dem. Men den här är faktiskt jättefin. Fina detaljer och så. Lite olika djur också. Det är en ganska rolig detalj. Och sen har vi såklart en t-shirt för småbarn också. Lite andra mönster. Vi har en liten, vad är det där då? Ja, någon gnagare av något slag. En hamster. Och så prickar. Så det är samma sak där. Jag önskar att den här dalmatiner prickiga t-shirten för samtliga kom utan de röda kanterna. Då hade den varit lite finare tycker jag. Och lite mer lätt matchad och så. Men, så är det. På djursidan då, där har de ju lagt lite mer fokus. Så jag har gett den här familjen lite olika djur så jag kan visa det. Jag tror inte att det är något nytt i de här kategorierna. Och det är ju det här som gör också att man behöver ha hundar och katter-paketet för att kunna nyttja det här paketet helt och hållet. Men det är absolut inget måste, utan det går ju ändå. Ja, men här är i alla fall lite nya grejer. Och det som är roligt med dem, det är att de har gjorts mycket för att matcha saker från grundspelet. Så den här till exempel, den här söta lilla kattklänningen, den matchar ju en klänning från grundspelet som jag kan bara leta upp lite fort. Där har vi den. Så det är samma mönster. Och det är jätteroligt att de har gjort det tycker jag, för då kan man alltså matcha djuren med sina ägare. Det här går igenom alla tre djurkategorier, så det här mönstret kommer ni hitta på kläder även för stora och små hundar. Så det är kul. Det är roligt att de har tänkt på det tycker jag. Den är jättesöt den här klänningen. Det fanns väldigt många swatches. Ja, fin. Ja, men det gillar jag. Det känns genomarbetat. De här färgerna tror jag matchar kjolen som hon hade på sig faktiskt, som finns i randigt. Ja, men det är fint. Sen har vi toppar. Där har vi tre nya. Ja, en liten superhjältecap. Vad söt. Med laman. Och de här från småbarnspaketet också. Återigen, sånt som matchar. Den här är ju perfekt. Åh,
kolla den här på en vampyrs katt. Det hade varit helt otroligt. Vi har en vanlig t-shirt. Lite olika färger och mönster. Ja. Pullover. Så att den här som matchar det som kom en gratis uppdatering. De här mexikanska mönstrade klänningarna och kostymerna. Det är fint. Och vad har vi här då? Jo, vi har en liten overall som matchar barnens overaller. Så det var ju också väldigt kul. Fint. Och vad har vi här då? Vi har en kostym. Det är en humlekostym som matchar småbarnens humle t-shirts. Ja. Inte helt dumt faktiskt. Det är ja, men ganska bra tillägg på djurkläderna. Men jag motsätter mig att de gör ett paket till ett paket på det här sättet så snart efteråt. I så fall så tycker jag att de här kläderna borde ha kommit i en gratis uppdatering eller i hundar och katter från första början. Jag tycker att det är lite oschysst att göra ett prylpaket till en expansion. Så det är min hållning i frågan. Bland hundarna då, här har vi en keps. Vilken fin. Nej men snälla, var tyst. Ja, en kepa, olika färger, olika mönster. Och den kommer definitivt komma med lite matchande kläder, det kan jag lova. Ska vi testa här först till exempel. Vi har samma klänning som till katterna, fast en lite annorlunda modell förstås. Samma mönster och färger. Man kan matcha den med kepan så här till exempel. Sött. Gud, så fint. Eller så kan man... Visst var det inte ny... Nej, det var ingen ny sedel. Vi går på toppar då. Där. Åh, kavaj. Vilken tjusig vovve. Och den var fin. Det här är också en kavaj som matchar en från grundspelet. Så om jag bara visar lite snabbt här. Där har vi dem. Och där är den. Så de går i samma färger och samma snitt. Så det går att matcha även med manliga simman såklart. Ja, de har gjort flera olika varianter också. Så den matchar flera av... de kläderna som finns till manliga simmar. Det gillar jag. T-shirt. Stå still, snälla Bove. Du verkar ha problem. Samma som för katterna. Inga konstigheter. Den här ser lite konstigt animerad ut. Ser lite slarvigt ut här. I halsringningen. Ja. Jag såg inte tidigare att det var ett hamsterhuvud på luvan. Gulligt. Och sen har vi kostymer. Är de här nya? Jag ska bara klicka bort så jag ser. Yes, vi har en astronautkostym. Varför fick inte katten en astronautkostym? Det är orättvist. Söt. Kan hundar följa med ut i rymden? Vet ni det? Det har inte jag någon koll på. Och så har vi en banan. Den är väldigt gullig och jag gillar att den finns en lagom banan och en lite prickig övermogen banan. Det är sött att de har tänkt på det. Den finns också lite olika färger. Det finns lite mer galna färger om man föredrar det. Och en dalmatiner prickig. Ja, fint. Jag tror att den här hunden vill ha... Du ska inte ha en sån. Den och en kavaj. Så, kolla vad fin du blev, Kimber. Och sen har vi småhundarna då. Och det är nog... precis samma sak där skulle jag tro. I princip. Vi har en liten cowboyhatt. Ah, så fult. Den, jag kan inte tänka mig hur en sån här cowboyhatt skulle kunna sitta bra på ett djur i verkligheten. Synd att de inte har gjort den här lilla kepan till små hundar, för jag gillade den. Inga nya selar eller halsband. Bland klänningarna har vi denna. Mm.
precis samma sak där. Mycket volanger och sådär, den är väldigt söt. Så det är samma sorts häst som för de andra. Toppar, samma t-shirt, inga konstigheter, samma overall. Ingen kavaj här. Småhundarna går bet. Är det här nytt då? Nej, det var det. Så småhundarna har fått lite färre grejer. Det är ju lite synd kanske. Vi ska se vad jag ska ge honom. Det här är en hanhund. Jag tror han, Yorkshire Terrier, trivs i... Ja, en liten pullover. Jag tror inte han vill ha en hatt faktiskt. Så, det är allt som är nytt i skapa en sim och skapa ett husdjur. Jag hade kunnat leva utan det. Det är frisyrerna jag gillar och småbarnens keps. Och alla julkläder tycker jag skulle ha kommit till hundar och katter eller en gratis uppdatering. Så, nu går vi över till köp och byggläget. Så där, då är vi i köp och byggläget. Och det enda som är nytt i byggläget, det är den här hundluckan. Som är en modern hundlucka, tack gode gud. Det är jag väldigt, väldigt glad över. Men som jag nämnde i skapa en sim och skapa ett husdjur, så tycker jag att det här är någonting som borde ha kommit redan i hundar och katter. Jag tycker att det är fult att lägga en modern hund- och kattlucka i ett nytt paket, så att man blir tvungen att köpa det om man vill ha det alternativet i sitt spel. För det klagade jag på redan när hundar och katter kom, att det inte fanns någon i en modern stil som passar moderna hus. Så det tycker jag är väldigt, väldigt synd. Sen om man går in i köpläget, så ser ni att det är en, ja, men en liten kollektion med lite olika djurinspirerade grejer. Och jag har ställt upp dem här som ni ser, så jag tänker att jag ska gå igenom dem allihopa och visa lite grann vad det är för någonting. Så bland gardinerna så har vi en grej som faktiskt är ganska bra. Det är den här persiennen som, ja, den är väl ganska snygg tycker jag. Jag tycker att den är lite väl lång. Men det är ju en smaksak. Det hade varit schysst att ha en som bara var nedfälld 2 eller 3 sådana här veck kanske. För att kunna släppa in lite mer ljus. För nu täcker den hela fönstren. Den finns i lite olika färger. Jag har ingenting emot dem. Så. Det som jag gillar med den, det är att den finns för 3 olika bredder. Så den finns för fönster som är 1 ruta, 2 rutor. Eller 3 rutor breda. Så det är otroligt bra att de har tänkt på det. Så det måste jag säga att jag uppskattar väldigt mycket. Sen bland möblerna här så ser ni att ja, det är väldigt mycket djurtema. Vi kan väl gå på sofforna till att börja med. Så finns det en ny sån här burspråkssoffa. Det jag gillar här, den är lite barnsligare, vilket jag tycker är ganska bra. För det har inte funnits någon sån här soffa som passar in i barnrum sedan tidigare. Eller de har ju passat, men de har haft lite andra stilar. Så jag gillar att den har den här lite blockiga stilen. Det ser väldigt mycket ut som The Sims 4s stil. Så det gillar jag. Och den finns både med och utan djurmönster. Så det är kanon. Den matchar också ihop med den här. Som, om jag lyfter isär den, så ser ni att det är en modulsoffa. En tvåsitsare som man kan ställa antingen ensamt så här. Eller som en hörnsoffa. Så den är också nice. Det finns en massa olika färger med eller utan djur. Lite petig ska jag väl vara och säga att jag tycker att då kunde de ha gjort en sån här modul utan armstöd också. Så hade vi haft chansen att kunna bygga ännu större modulsoffor i olika former. Så det tycker jag att de kunde ha passat på att göra när de ändå gjorde den här. Men jag gillar den verkligen. Den ser skön ut framförallt. Jag blir alltid glad när vi får soffor som är stoppade med tyg hela vägen runt om och inte ha en ram som är i trä eller sten eller liknande, för jag tycker att det ser så omysigt ut. Så fler mysiga soffor till simmarna, snälla. Något annat jag verkligen gillar, det är det här runda soffbordet som ju, om man går till spelläget, är ett akvarium som ni ser att det rör sig fiskar i, och man behöver inte köpa dem, man kan inte göra någonting med dem, utan det är vad det är liksom, det är bara för syns skull. Så det finns ju också då i lite olika swatches. Neutrala träfärger, svart och vitt och grått och lite
såna här basfärger som vi har i spelet sedan tidigare, som man känner igen från andra möbler. Så det är bra. Återigen så tycker jag att första gången vi får ett runt soffbord så hade jag blivit jätteglad om vi hade fått ett med bara en glasruta och inget akvarium i. Men jag antar att de har gjort en form nu som de kommer använda i fler paket framöver. Så jag är nästan säker på att vi kommer få ett runt soffbord i nästa paket som kommer ut också. Jag förstår inte riktigt varför de runda formerna är så hackiga. De kan göra så himla mycket i det här spelet. Och så detaljerade grejer. Varför kan man göra så att de här växterna i akvariet ser jätte liksom bra ut, men sen har en sån här hackig kant på ett runt bord? Jag förstår inte det. Så jag önskar att det var lite finare i formen. Och det, så var det även med de runda matborden som kom i de senaste paketen. Så ja, jag är lite förbryllad över det faktiskt. Sen har vi en kattlampa. Den här tycker jag jättemycket om. Jag tycker den är jättefin. Den har ett jättefint sken. Den är lite transparent. Ja, jag gillar den. Jag tycker den är superfin. Fint detaljerad. Det ser ut som att det är tjock plast eller någonting. Så här man ser konturen liksom inuti. Och fina färger. Tavla. Den är lite tramsig. Ganska gullig faktiskt. Med olika glada katter och hundar. Kolla Dane. Så glad. Och sen har vi den här mattan. Den tycker jag också väldigt mycket om. Jag tycker att den... men den fyller flera olika funktioner. Så vi har de här lite mer barnsliga som är väldigt fint gjorda. Vi har den klassiska nyckelpigan, den klassiska grodan. Vi kommer åter lite sådana grejer. Men den finns också i en fyrkantig variant med rundade hörn som är lite ny form för oss. Så det är någonting nytt. Jag gillar den. Och den kommer även i lite djurmönstrat. Så jag älskar faktiskt framförallt den här. Och den tycker jag är jättefina. Och de kan ju verkligen komma till bra användning i rätt coola vuxenmiljöer också. För det här är ju uppenbarligen ett paket som vänder sig till barn och som har barn som målgrupp. Så målgruppen för det här paketet är ju definitivt lite yngre spelare. Vilket jag tycker är fint, för det är viktigt att paketen vänder sig till olika åldrar också. Sen har vi en sån här leksakslåda som är lite mer lekfull så. Också jättefint tycker jag. Olika katter och hundar på. Vi har två kattmöbler, vilket jag inte tycker är super nödvändigt. Vi har redan flera såna här klätterträd sedan innan. Så jag personligen förstår inte riktigt vad de tillför. Men de kanske har lite andra färger och så. Så att det är liksom det som är nytt. Och sen den här djurformen i hålen och så. Men jag tycker inte att det är supernödvändigt också. Det är också någonting som i så fall hade kunnat komma i hundar och katter. Men de är väl helt okej så. Den här matskålen är ganska söt. Den ser ut som en liten stubbe. Sen har vi jättefina djursängar. Så det tycker jag också är bra att de har lagt till. Men återigen en sån grej som borde ha kommit redan för 3 månader sedan. Eller vad är det? 4 månader sedan hundar och katter kom ut. Åh, söt! Kolla, en void glitter. Jättefina. Jag gillar verkligen den hundsängen. Och sen har vi en lite mindre som kan se ut som ett ägg till exempel. Det där vet jag inte vad det är. Kanske också är från en void critter för sig. Den här är fin med monstret. Det här förstår inte jag. Varför? Jag stör ihjäl mig på det här. Varför är den inte centrerad i mitten? Alltså sånt kan verkligen störa mig. Jag tycker det ser... Jag vet inte. Det ser konstigt ut. Kan inte pricken bara vara i mitten? Ja, då använder jag en annan swatch istället. Okej, det var allt där inne. Sen har jag tagit in hit de grejer som är lite mer uppenbart badrum eller barnrumsaktiga. Kanske inte den här kattlådan då. Stackars barn som måste ta hand om det. Men den är ju så pass barnslig så jag ställer den här. Så det är en ny kattlåda med lite olika. Den ser ond ut den där katten. Sen har vi ett nytt ritbord.
Jag gillar de ränderna här på stolen här. Det här ritbordet är faktiskt jättefint. Om jag flyttar här så ser ni också att det är lite såna här illustrationer på sidan. Ledsen katt. Glad hund. Så det är snyggt. Och det har också en del färger som kommer matcha möbler som vi har sedan tidigare i spelet. Fin detalj med de här kritorna och det. Så det är fint. Vi har det här sidobordet. Ingen favorit hos mig. Det ser ganska klumpigt ut. Om man ställer det bredvid en soffa så här så ser ni hur stort det är. Så. Den här lampan däremot är fin, men jag är ganska säker på att de har återanvänt formen. Bara gjort om den lite grann från en annan lampa som vi har redan. Jag kommer inte ihåg vad den föreställer dock. Men här har vi med lite djur, så den är väl ganska söt. Den här lampknappen ser ut som djurets könsorgan. Bara en liten rolig detalj. Och sen har vi en sån här dekal som man kan, som barnen kan mäta sig vid. De kan ju inte göra det på riktigt, men den är bara dekorativ. Den här var söt, den gillar jag. Ett helt okej tillägg som jag inte tycker är nödvändigt, men ja, varför inte? Ursäkta. Spegel. Den ser ut som en katt bland moln eller något sånt. Den ser ut att sitta väldigt, väldigt högt upp på väggen. Om ni jämför med det här barnet så känns det som att det borde vara svårt för henne att se något i den här spegeln. Vilket är väldigt konstigt. Om vi går hit till en annan barnspegel så sitter den betydligt längre ner på väggen. Men. Sen har vi den här som är som en liten sackosäck nästan, eller som en stol. Jättesöt, titta. Han äter på jordgubben. Godis. Så den är fin. Superfin faktiskt, en liten hamsterstol. Och så har vi en bokhylla som ser ganska... Jag vet inte, jag tycker den ser lite otäck ut nästan. Den är så himla kantig. Och så är det så få saker i den. Det är fina färgkombinationer och djur på den. Men kolla här, varför vill man ha en arg katt? Ja, det måste att... Jag ska testa om... Ja, det fäster på nedre och övre hyllan. Sen har vi... De här dekalerna, de är jätteroliga faktiskt. Oops, nu köpte jag lite näsdukar. Det var inte meningen. Ja, men de är fina. Det finns tre olika sorter och man lär sig liksom hur de funkar efter ett tag. Det här är, längst till vänster har vi dekaler som går i sidled. Här har vi en som går på höjden i olika former och färger. Och den sista är olika typer av korsningar och krokar som man kan bygga ihop det på ett bra sätt. Superfint faktiskt. Det är ganska roligt att man kan bygga sådana här små hamstervägar. Så det var inte så dumt. Oj, hunden har gått in hit. Och sen har vi då skrivbordet. Det är ju också uppenbart matchat med saker som vi har i spelet sedan tidigare. Så det är bra att de fyller på den kollektionen. Jag tror att det är grundspelet eventuellt. Som vi har till exempel en byrå med det här mönstret. Vi kan kolla. Sovrum. Nej, det är hundar och katter. Så att det är en förlängning på temat i hundar och katter. Så, men ni ser att de matchar. Stolen här med kattöronen är också ny. En väldigt barnslig stol. Det är bra att de lägger till någonting som är lite mer barnsligt. Jag är ganska trött på de barnstolarna som finns redan. Och sen då har vi paketets... förresten. Vi har en liten leksak här också bara. En liten hamster. Den är jättesöt. Titta! Kolla vad gullig. Den ser så glad och mysig ut. Jag vet inte vad de gör med den. Jag kan kolla. Lägg i katalogen. Ja, men lägg den i katalogen. Jaha. Det var en vuxen. Så här då. Ja, det är som en vanlig leksak. Det är nog ingenting nytt. Sen här har vi
det som är nytt gameplaymässigt i det här spelet. Och det är de här smådjuren. Mitt första husdjur. Så det finns 4 olika sådana här burar. Om vi visar alla här. Så har vi 4 stycken. 400 kronor, 500, 600 och 700. Så de har lite olika priser. Och då har vi en mini-igelkott som är jättesöt. Vi har den här som är en void critter. Som är som en liten nebb-fantasi-get-mus typ. Och sen har vi en råtta och en hamster. Och de här tillför en del nytt spelmässigt. Simmarna behöver ta hand om dem, städa buren, de kan bli bitna och bli sjuka och dö om de inte köper medicin och får behandling för sjukdomarna. Och ja, men det är mycket jobb helt enkelt med att ta hand om de här smådjuren. Och det är ju kul att vi har fått det alternativet också i spelet, så vi inte bara har hundar och katter att ta hand om. De här djuren lever också väldigt mycket ett eget liv när simmarna inte tar hand om dem, vilket också låter jätteroligt. Jag har inte sett det själv eftersom jag inte har spelat ännu. Men de kan ha party i burarna, så det spelas musik och så här inne. De kan resa ut i rymden med rymdraket. De skaffar brevkompisar, så de här små anslagstavlorna kan fyllas på med lite vykort och sånt och så vidare. Så att det är full rulle i de här burarna när simmarna inte är här, vilket faktiskt känns ganska kul tycker jag. Berätta hemlighet för Pip. Så att de här tar inte upp någon plats i hushållet. Ni ser, de finns ju inte med här nere. Men däremot så kan simmarna absolut skapa en relation med dem. Och har de till exempel inte städat buren eller så där och blir biten, så är det kanske större risk att bli sjuk och så. Så det är roligt att vi har möjligheten att spela med dem, och jag förstår att det är jättemånga som spelar The Sims 4. Hunden verkar inte gilla de här djuren. Ja, titta! Jag förstår att det är jättemånga som spelar The Sims 4 som tycker att det är fantastiskt roligt att kunna ha hamster och sådär. Eftersom de, eller ni har det i verkligheten. Så grattis till er! Sen vill jag säga om det här paketet. Jag har ju ganska mycket kritik mot det här paketet. För jag tycker att i princip allting känns antingen lite slarvigt gjort. Eller som att det inte borde vara någonting som man ska behöva betala för. Jag tycker att allt i princip i det här paketet antingen borde ha kommit i hundar och katter. Kommit i en gratis uppdatering eller inte gjorts alls. Men det är min åsikt om det är så här vid första intrycket. Och sen kommer jag säkert få användning för en del av sakerna. Absolut. Men det är inget paket som jag hade köpt själv om det inte vore för att jag ville visa er vad som är nytt. Så tala om vad ni tycker och vad ert första intryck är, och om ni har hunnit spela någonting med de här smådjuren och vad som har hänt i så fall. Så ses vi nästa gång. Och förresten, det här paketet kommer med ett nytt spöke också, men det får ni väl se själva om ni spelar hur det spöket ser ut. Ni kanske kan ana i och för sig. Ja, vi avslutar med att titta på den här lilla igelkorten som tvättar sig i sanden och sånt. Hej då! Ha det bra!